Jag tyckte personligen det absolut svåraste var distansen. Och det tar ju på. Det är klart, 3 dagar utan mat så tycker man ju varje krök tar mer och mer på en. Vi har inget val nu, vi måste ner här. Anders! Hallå! Yes, det här känns rätt. Att kunna orientera sig själv och navigera i naturen är en av de mest grundläggande friluftskunskaperna som du måste kunna om du är en friluftsmänniska. Och det kan även vara bra att känna till några knep för att ta ut riktningen med hjälp av tecken i naturen. Om du skulle befinna dig i en nödsituation utan karta och kompass till exempel. Vet du något sätt hur man ser riktningar? Ja, ett sätt som jag tänker, som används relativt ofta på ställen som inte, om man inte har tillgång till en klocka, är ju att göra ett solur. Och då är väl, som jag förstår, att man hittar en pinne som är relativt lång. Jag tror det ska helst vara en halv meter eller längre. Och så sätter man den mitt i marken. Och så väntar man, då får du ett streck då, där skuggan ligger. Och sen ska man gärna lägga, tror jag, en sten då i slutet på vars det strecket går. Och sen väntar man 15 minuter och så ser man ju då var skuggan har förflyttat sig. Mm. Och då är det väl, vänta, ska vi prova? Ska vi se hur det funkar? Ska vi gå dit? Lite släppt. Ja, precis. Det här ser ju jättebra ut. Då plockar jag gärna fram lite stenar här. Spelar det någon roll hur den är lutad på folk? Jag tror inte det. Då ska vi vänta 15 minuter. Men vi vet ju... Solen går mot väster. Ja, det går mot väster, ja. Då förflyttar sig skuggan mot öster. Öster. Så vi får vänta en liten stund för att se om det blir så. Ja, ett solur är ju ett gammalt beprövat knep. Dock ska man komma ihåg att det är inte exakt 100-procentigt. Så att man måste oftast ta hjälp av flera olika tecken. Så det gäller att man observerar naturen omkring sig. Det första man gör är att man tittar sig omkring. Man kanske försöker komma upp på en höjd och skapa sig en bild, en karta i huvudet av landskapet. Försöker förstå hur vattendrag rinner till exempel, hur höjder reser sig, hur träd och buskar växer. Har du en kikare så kan du använda den för att spana efter landmärken. Så att varje tecken för sig är bara en grov uppskattning. Så nu får vi vilken riktning solen går åt. Så där. Om du skriver på den sidan kan jag skriva på den här sidan. Mm. Du vet, det här var ju en ganska stor prick, men ja, något sånt då. Ja, precis. Så då har vi öst och väst. Och då kan vi också ta fram vilken riktning vi har norr och söder. Ja. Precis. Det finns många tecken att ta hjälp av i naturen. Som Lasse och Marianne är inne på här så vanligast kanske är att man använder sig av solen. Dock ska man komma ihåg att det finns lokala skillnader. När solen står högst på dagen så är ju, pekar ju solen till exempel i Argentina så är ju solen norrut. Medan på norra halvklotet så är solen i söderläge. Så att det är lokala skillnader och årstiden kan spela in. Ja, det är inte helt enkelt. Man får ju ofta till hjälp av flera olika tecken innan man kan avgöra vad som verkligen är norr och söder och öst och väst. Vi tar ju för givet att vi har solen som vi kan navigera efter. Men när det är molnet så är situationen helt annorlunda, eller hur? Vad tittar vi då på? Ja, då kan man ju titta på sådana grejer som vegetation då. Ja. Var det växer mest och var det är frodigast. Ja, just det. Och det är ju oftast på solsidan, ja, där solen lyser mest. Och du pratar också om myrstackar. Ja, det har jag hört i alla fall i Sverige. Att man kan kolla vart myrstacken växer bredvid ett träd. Så myrstacken står ofta på södersidan av träd. Då. För att det blir lite varmare då? För där är det varmare och skönare. Ja, det är logiskt. Jag tror absolut att jag kommer att använda det här framöver. Och jag tycker också att det ska bli så himla roligt att få lära min pojke som är 13 år hur navigerar man bara med solen. Det gjorde vi bra. Ja. Yeah.